Jon som i Kristinehamn, efter Bristol. Morfar är Engelstabo. Mormors far är färdig. Lite preminerad. Mamma heter Tina, ett A-preminerat diplomstol på 42 poäng under 54 cm. Mormor är Netta, AB-preminerat diplomstol på 40 poäng under 52 cm. Mormors morfar är Bryne. Tor ägs av Stella Nelson Kvinnerstam i Örebro. Här är det åter en häng som kommer från en storstad med ursprung Dalsland och står i Freja. 1655 för 1916 hos E. J. Hansson, Jolsäter i Högsäter. Storstammen kom till Bohuslän på 60-talet med stor Tellby 190-85, mor till helböderna Tellman och Parker. Och deras helsyster Polka, mor till hängsten Troman. Polka är mormors mor till Tor. Storstammen finns utbrett i bland annat Dalarna, Södra Älvsborg och nu Örebro län. Det har kommit fram 7 hingstar i stammen. Den sista var Bentino som är halvbror till Tor. Kom inte med på något ljud där, va? Det kan vara någon som har köpt något.